som blev snuvade på den här Ali Spinks-matchen. Alla ni ska få er längtan efter blod och knäckta neser. Det ska ni få ert lustmete här ikväll. Snubbar som Dempsey, Joe Louis, Marciano och Walcott. Det är bara småkisar, de har ju knappt 20 sanger över honom. Här ska vi ha en giganternas match. Och vi har i den röda ringhörnan Frank Andersson, 98 kilo vibrerande hat. 6 SM, 3 JVM, 1 VM silver, 1 VM guld, 4 nordiska. Frank Andersson, gärna stor applåd. Kom igen, tack. I den gröna hörnan så har vi 105 kilo tyngdlyfta kött, vibrerande hat, 8 SM, 10 JVM, 4 på VM. Lennart Hoa Hoa Dahlgren. Se ut med alla majsor i ringen. Ta med en stor.